Och det beror följt då. Och han vill verkligen leka med de här leksakerna. Med gosedjuren som han var då. Av oss. Och idag fyller han ett år. Hej, god morgon. Idag fyller lilla Bello ett år. Min lilla bebis. Det har gått ett år alltså sedan han föddes för vår lilla klump. Och de andra är inte vakna än. Jag har varit uppe en stund och fixat. Här ska han få. Det är sådana köpemuffins. Fast jag har vispat grädden själv och satt på ett litet blåbär. Så har jag gjort en sån liten morgonbakelse. En liten melon. Och sen ska det ju bli lite mer frukost. Men det kan jag ta sen när de andra är uppe. Tänker jag. Sen har vi fixat lite i vardagsrummet här. Egentligen hade Ennis sett ut en Teletubby-ballong. Men den var slut. Så att då valde jag denna apan istället. Den är gullig. Så lite paket. Och Ennis och Iddes paket där i lilla gåvagnen. Nu tycker jag det låter som att Bello är vaken. Så nu får jag liksom väcka Johan och Idde och Ennis så de får komma ner. Så får vi ta ner Bello här och sjunga lite. Ja. Han lever för Bello på ettårsdagen. Han lever. Hurra! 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 Grattis Bello! Grattis Bello! Du börjar med päven! Vad har du fått, gubben? Vad är det då? Väl inte. Ska vi hjälpa honom lite då? Ja. Bara gör så här. Oj, yeah. Här! Här! Tack för den smäll. Grattis Bello på ettårsdagen. Tack. Jag älskar mamma och mamma. Tack. Och till dig. Bello. Gubben. Sätt inte mycket. Hallå mamma. Ni ser Bello här. Vad är det? Vad är det? Vad är det du? Bello ett år. Bella har den här. Kom nu Bella Pellan. Kom här och hitta henne. In. Ett par jeansshorts. Vad coola. Och kolla här. Åh, vilken fin. Hello. Oj, den är jättekul. Jag vill inte kalla för det. Det gör det. Tack gubben. Bello. Bello, Bello. Åh, vad kände jag. Tack Bello, Bello. Ja. En sån vecka. En sån. Ja, en tanke till Bello. Så han också kan packa sina egna saker, precis som Ennis och Idde. Det var en goa. Ja, en mörkgrå är han. Precis. Och Idde har en gul och Ennis har en röd.
Nu kan också Bello packa sina saker när vi ska åka till mamma och mamma till exempel. Ja. Eller gå på ut. Så behöver inte Bello ha min väska. Nej! Jag brukar ha kläder i förskolan. Ja, just det. Behöver han inte låna den med. Ska vi ta och hjälpa Bello med... Jag kan få hjälp. Med sista paketet som är för mamma och pappa. Och det här är min ballong. Ja, det är din ballong. Tänk om jag hade en liten, liten apa. Bumpa, dumpa, faller eller rapa. Tänk om alla skulle stå och gapa. Nu ska vi ha apa. Vad kan det vara för träffare? Här, Fia. Här kan du. Här kan du. Åh, titta. Ja, men det ska du inte säga nu. Utan nu ska Bello få en överraskning. Titta, Bello. Bello, Bello. Titta, Bello. Titta. Vad är det då? En trumma. Ja, ska vi öppna den? Ja. Ja. Så, nu får Bello. Nu får Bello prova. Det lärde jag Bello. Ja, jättebra. Ja, titta vad duktig du är då. Ja, titta. Okej, är ni så i det? Jag tror jag måste rädda dem. Muffinsarna. Åh, melon och muffin. Får man... Inte peta. Jag har muffin också. Mamma, jag har muffin också. Pappa, jag har sunda i muffin också. Ja. Titta, Billo. Billo. Små bakelser. Muffin. Muffin. Vi kan inte bara äta på låda. Johan? Ja. Hej. Hej. Hur känns det nu ett år efter Bellos födelse? Har det gått snabbt eller har det gått långsamt? Jag tycker det har gått jättefort. Mm. Verkligen. Mm. Han var, det gick så fort ifrån att han var en sån här liten, en sån här, som hängde med huvudet. Då, liksom. Mm. Tills han var en, sen kröp omkring. Det gick så fort så han inte ner riktigt. Mm. Men han är ju världens finaste lilla solskenspojke. Vad minns du bäst från förlossningen? Vad är starkaste minnet? Ja, det var en svår fråga. Eftersom vi har film på det så kan man ju fusktitta. Nej, men alla våra förlossningar var väldigt speciella tycker jag. Att, men är det någonting med Bellos förlossning som... När var starkaste ögonblicket? Nej, eller något du kommer ihåg? Det var precis hade kommit ut och man fick en avstängning och allting var bra. Allting sånt där. Mm. Känns så speciellt. Men det kokar väldigt bra blå. Ja, men ni kan vara försiktiga med den. Det, jag tycker att... Fylla jag. Fylla det.
Nej, men det som känns med Bello är att han är så, han liksom fulländar vår familj på något sätt. Mm. Så att han är så himla glad och fin och mysig person verkligen, som han gör så mycket för hela stämningen. Mm. Bello. Hej gubben. Nu tar batteriet slut. Mm. Radioteatern ger De tre barnen och trollet, en radioföljetong i 17 delar. Va? Var det ingen rolig? Nej, inte. Inte igen? Okej, okay, då gick de vidare. Det där trollet, han var riktigt dum. Han fick vara kvar i den där stenen. Nu gick de vidare. Va? Nu kom det en stor... Vad sa du? Är det läskigt, tycker du? Men du tar tre små grisar lite. Tre små grisar, då. Tre små grisar. Nej. Vilken drill du fick till det. Det är ingen sömnig saga. Det första lilla grisen byggde sitt halv. Den tvåa grisen av tegelsten. Och då kom vargen. Då tog han en steg och klättrade upp en stegen. Och sen hoppade han ner i grisen. Och sen blev han helt bränd. Så han blev ett. Så grisarna kunde äta upp. Vargen blev en middag. Bello bara gjorde så här. Ska vi göra den med båten i den här?